välkommen till Boktid. Hallå grannen! Vem är grannen idag om inte Lego Batman? Batman! Lego Batman! Lego Batman! Ha! Lego rumpanen! Hörru! Låt mig gå alltså! Gå och tjafsa med lite banditer och skummisar. Jag är en snäll kille. Du behöver inte handskas med mig alltså. Det är lugnt alltså. Jag tar och smiter in mitt hus bakvägen. Du kan inte stoppa mig, fattar du? Nej! Du är för långsam, du är inte snabb. Du kan inte fånga mig, jag är den bästa skurken av alla som finns på hela planeten. Kom och ta mig då, kom och ta mig. Här är Batman, Batman. Läderlappen som du kallade sig en gång i tiden. Korkat, men coolt. Läderflappen. Nu ska vi se, öppna, öppna, öppna. Smitigt. Har du för nervös? Spring! Hörru rumpmannen, stig ifrån! Hörru, får inte komma upp här, det är förbjudet för dig alltså. Förbjudet! Förbjudet! Maximalt förbjudet! Sticka ifrån hörru! Hörru, sitta jäklas med mig! Det är lilla Fjärtosaurus. Jag tar en lampa i huvudet. Nu är jag upp for fight! Up for fight, upp for fight. Vad säger man? Fight för upp. Hej Batman, jag tar och gör om så som jag gjorde för lite stund sedan. Jag springer bak, jag springer hit. Det luktar faktiskt lite skit. Men vad blir du dig? Det blir det inte. För du har ingen som städar ditt hus. Det är lite sunk och stink och stek överallt. Stekta köttbullar! Stekta mamma köttbullar luktar det. Japp. Men det är lugnt, jag kan stå ut med den här lukten. Om du bjuder lite. Bjud lite gottigheter så ska jag inte klaga någonting. La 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 la. Där, upp med den. Lampan kan du ta och flyga. Hej då. Jag vill inte se det. Jag vill inte se någonting alls. Förutom en svart fin nyckel. Det vill jag se. Går den nyckeln här? Det finns två ställen för svarta nycklar. Det var här. Coolt. Men vänta nu, vänta. Jag behöver en sak med mig, tror jag. En sak, jag ska slå sönder lite saker och ting. Va. Hör du den där Lego-rumpanen? Lego-butman, Lego-butterman, Lego-butman. Oj, en Lego-rumpa. Nej, skojar bara. Den är jättesnäll och fin. Aldrig sett hans rumpa, aldrig. Nej, inte ser den heller. Men vänta nu lite, vänta. Vad ska vi göra? Vi ska göra något coolt här. Tacka lite stund. Jag behöver någonting att stå sönder någonting med. Vänta, passen också. Passen också! Kom igen. Kolla, det blir bra. Och så ska vi springa hopp! Vi springer hopp, vi springer hopp. Vi springer hoppa, hoppa till andra sidan. Hoppa som en groda. Men nej, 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 nej. Men ge mig nyckeln. Ja, tack. Lego, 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 Lego. Ha. Yes, smash. Men vad händer? Trampolin! Jag trampolinade min rumpa. Tur att jag har dubbelhopp så jag kan rädda min rumpa. När den flyger sin kosing. Massa kosing, massa losing. Men alltså, va? Hur fick Lego Stjärtman upp de här så snabbt? Nej du, Lego Stjärtman, nej lurar du inte. Nej vänta, vi behöver det här. Eller vänta. Jag förstår att du rutar mig. Jodå, satte. Jodå, satte. Upp. Jodå, satte. Men nej! Varför suger du det i mig alltså? Hur alltså? Rumpan är alltså, jodå alltså? Han är ju, ja, vad ska man säga? Helt och hållet. Oförskämd! Oförskämdaste skämdigheten i hela skämslandet. Nej du! Ta och smaka på din kom. Nej, vänta, jag behöver behålla den. Jag behöver behålla den. Ha. Det är kört. Det är kört. Det är
grym. Nej, jag är så grym. Jag är så nöjd. Jag gör samma saker om och om. Det är korkat, jag vet inte vad ska jag göra. Men nej. Sug inte det med en till. Snälla, någonting inte med mig. Snälla, nulla. Men det är väl upp, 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 upp. Nej, vad gjorde du där? Hör av dig, lilla fuling. Köpsen får ta upp i sinne, tack. Bort. Du är tjock, tjock och fet. Det går inte, pannkaksmet. Jag är pannkaksmet fet. Sprit! Jag sprang över hoppet. Det var toppen. Så där är jag. Men vänta lite nu. Vänta en sekund bara. Vänta, sopborste. Jag ska borsta dig sen. Inte nu, men sen alltså. Det är en nyckel här. Ge mig nyckeln. Men kan du ta nyckeln? Nyckeln. Nyckeln är nyckeln till allt. Jag håller kärt. La. Vet du, vi ska göra ett litet grejs. Vad ska vi göra för grejs då? Jag vet inte. Jag ska bara bli bollen. Jag behöver den, tack! Låst. Din dumma låsnåse. Låsnäsa. Låsnås. Hej, Batman! Hur läget då? Vad gör du? Försöker du ta mig eller? Försöker du verkligen ta mig eller? Ha! Hoppar du in genom fönsterrutan? Vad gör du på detta viset? Hörru, Batman! Vad gör du på detta viset? Han är riktigt skogstokig kille. Men vi ses.